vi tycker att alla studenter vid din universitet ska ha rätt att skriva anonyma tentor. Det betyder att du inte behöver uppge ditt namn på din tenta. Detta blir mer rättssäkert för dig som student, då du inte behöver oroa dig för att din lärares personliga åsikt om dig ska spela roll i betygssättningen. Jag heter Emma och jag jobbar på Linnéstudenterna för dig och dina rättigheter. Vi ses!